I den uppgiften 2388 ska vi lösa ut y, det vill säga vi vill enbart ha y kvar på ena sidan om likhetstecknet. Och då så använder vi oss av balansmetoden som vi använder när vi löser ekvationer. Det kan vi även använda när vi ska lösa ut ur formler. Då har vi y plus x minus 3 är lika med 0. Motsatt räknesätt är addition och subtraktion. Plus x vill jag få bort, då skriver jag under lite minus x för att det där ska bli 0. Och då måste jag göra exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Så då skriver jag minus x på höger sida. Minus 3 vill jag också få bort för jag vill ju lösa ut y, det vill säga enbart ha y kvar här. Minus 3, då måste jag skriva under plus 3 för att det ska bli 0. Och då skriver jag plus 3 på höger sida om likhetstecknet. Nu har jag y kvar på vänster sida, är lika med minus x plus 3. Nu har jag löst ut y i denna. I c så har vi 2x minus 2y minus 12 är lika med 0. Och vi ska lösa ut y. Och här har jag minus 2y. Det vill säga jag vill ha positiva y. Så då skriver jag plus 2y här. För då försvinner de. Men så skriver jag plus 2y även på höger sida om likhetstecknet måste jag göra. Så fort jag gör något på vänster sida måste jag göra exakt likadant på höger sida. Och då har jag positiva y här. Det vill säga jag har 2x minus 12 kvar på vänster sida. För det där är ju 0. Är lika med 2y. Så y har inte bara försvunnit. De har bara blivit positiva på höger sida om likhetstecknet nu. Sen vill jag lösa ut y. Det vill säga jag vill enbart ha y kvar här. Och 2y, det är ju samma sak som att jag skriver 2 gånger y. Och då har vi en multiplikation. Det vill säga motsatt räknesätt till multiplikation är division. Så då så behöver jag dividera med en 2. Och då behöver jag göra likadant på vänster sida om likhetstecknet. Är det så att du vill skriva 2y på vänster sida, alltså byta sida här, så går det jättebra att skriva 2y är lika med 2x minus 12. Det har enbart flyttat över, vänsterledet har kommit på höger sida och högerledet har kommit på vänster sida. Och varför det då? Jo, en del tycker att det är skönast att ha den som man ska lösa ut i vänsterled om likhetstecknet. Men det går lika bra att jobba med det i högerled om det skulle vara så. Jag dividerar med en 2 eftersom jag har 2 gånger y här för att kunna förkorta bort de där tvåorna mot varandra och enbart få y kvar eftersom jag ska lösa ut y är lika med 2x dividerat med 2. Jag måste ju dividera med 2 eftersom jag gjorde det på vänster sida om likhetstecknet. Då måste jag göra exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. 2x dividerat med 2 det är x, alltså 1x, minus 12 dividerat med 2 som är 6. Ett x, det är egentligen 1 gånger x, bara att vi inte brukar skriva ut denna ettan framför. I D-uppgiften då har vi minus 6 är lika med 9x minus 3y. Nu har vi återigen negativa y, jag vill ha positiva. Så jag tar plus 3y först och då måste jag göra likadant på vänster sida om likhetstecknet. Så då skriver jag plus 3y där med. De här y-na blir 0 så och mina 3y finns på numera på vänster sida. Så då har jag 3y minus 6 är lika med 9x. Jag vill lösa ut y, det vill säga enbart ha y kvar på vänster sida om likhetstecknet. Vill få bort minus 6. Det får jag genom att skriva plus 6 under. Och då måste jag göra exakt likadant på andra sidan om likhetstecknet. Så då skriver jag plus 6 därmed. Då har jag 3y är lika med 9x plus 6. Och nu är jag nästan klar, men jag ska ju lösa ut y, det vill säga enbart ha ett y kvar här. 3 gånger y står det ju där. Motsatt räknesätt till multiplikation är division, så då dividerar jag med en 3 för att kunna förkorta bort 3:orna och enbart ha y kvar på vänster sida om likhetstecknet. Och då måste jag dividera med 3 även på höger sida om likhetstecknet. 9x dividerat med 3, det är 3x, för 9 dividerat med 3 är en 3, plus, står det, 6 dividerat med 3 är 2.